Det kanske är som en okej, okay, du tänker såhär, okej, okay, jag börjar liksom vänja mig, så bara, ja. Men som sagt, det handlar lite om, först så tror jag att den första textutkastet hette, men så instruktionsboken är verkligen en sån här låt som jag, man letar efter instruktionsboken på något vis. Hur ska jag göra för att leva det här livet liksom?